Tjena och välkommen till Cooler Bears YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Kanalen som jag recenserar öl. Och idag har vi någonting från andra sidan Atlanten. Det är en Oskar Blues. Det här är en Imperial IPA, Double Dales, American Double India Pale Ale, som kommer in på 9%. Kostar 39,90. Nej, det gör den inte. Den kostar 32,90, så det är jävligt bra pris för en DIPA från USA, från välkända bryggeriet Oskar Blues. Alltså det är jävligt bra pris. Alltså man får ju typ en Utah Deep eller en Radio The Mothership kanske för ungefär samma pris eller högre. Oskar Blues 355 ml burk, så att den är lite större än en vanlig svensk burk. Bäst för utgången av september 2022. Det som är problemet när de skickar de här från USA, det är att den här går ut väldigt tidigt. Best buy står det här 27/8. Det är 27 augusti. Men här bak så skriver de, ja men bäst för september. Så jag vet inte. Systembolaget, ursäkta men fuck you för att ni köper in gammal öl. Men jag förstår att det tar lång tid från USA. Men ibland så känner jag så här. Vi har typ så här öl som kommer från England eller Tyskland. Och så liksom så här, ni beställer in dem, typ Verdant, alltså så här dunderöl. De säljer dem för så här 88 spänn och sådär, men alltså det är så här, har gått 4-5 månader redan på dem, så de blir gamla. Men nu ska jag inte tjata och gnälla. Det här är en Double Dales. Får se hur den här smakar, om den är god, jag vet inte. Men det är så här Dales, den vanliga Dales, den är väldigt så här känd, ikonisk. Det är Dales. Dales är som typ Brewdog, som de var back in the days. Häller vi upp den här jäveln. Och den jäveln ser ju trevlig ut. Bra färg, väldigt gyllene, ser oljig ut, jättebra skumkrona, väldigt tjock och fin skumkrona. Bubblor som försvinner långsamt. Medelstora bubblor, långsamt går de. De försvinner där sakta men säkert. Kolla om det finns någon sediment i den här. Nej. Självklart så finns det inte sediment i den här. Utan den är liksom, bryggs i så stora mängder också. Jag tror inte de har såna sedimentsproblem. Men det hade de säkert tjänat på om de hade haft den i den här. För då kan den bygga på mer karaktär. Men skitsamma. En bra skumkrona som ni ser. Wiggly jiggly. Trevlig, ser fin ut. Tar och doftar. Svårt att få doft nu när det är så tjock och fin skumkrona. Men jag känner mig lite söta toner av typ mango, torkad ananas. Lite så här sockerkaka. Lite grapefrukt. Och någonting mer. Det är väldigt svårt faktiskt att få några mera dofter ur den här. Så jag tycker så här, vi tar och dyker in så ser vi hur den smakar. Så skål allesammans och lycka till Ukraina. Alltså den kunde ha varit skitbra. Den kunde ha varit riktigt jävla nice och bra. Men det som stör mig i den här, det är att den har en, det har en liten boozy smak. Den har lite läkarspritsmak faktiskt. Känns som att man har, hur ska man säga, att man har spättat den här med ren sprit. Förstår du vad jag menar? Det är typ, ni känner den där smaken man kan få. Typ en, ibland DIPA kan smaka liksom lite så här, att vi spättar med lite sprit så att den får upp alkoholsmaken. Det känns som att de har gjort det här också. Det är det som är synd när man vet att det har gått för lång tid. Alltså, när man vet att det har gått typ ett halvår sedan den här sattes i burk, då vet man att den är körd. Drick den inom 3 månader heter det. Man kan inte vänta ett år, tyvärr, det går inte. Jag ska sluta köpa öl från USA faktiskt. Det är det som är fucked up när man köper öl som
från USA och den hamnade på Systembolaget. Jag borde ha kollat datumet, men jag såg den på hyllan. Jag bara, ah, fan, de släppte den idag så jag köper den. Men nej, 32,90, 20 kronor, bli full och drick. Det här är en bra, bli full och drick. För 32 spänn. Ja. Den börjar jävligt bra. Och sen där finns kommer så här. Den blir så här alkoholig. Men såklart, det är ju 9%, men kunde varit bra. Skitsamma, förutom att den smakar mycket boozy och såna här grejer, så smakar den bra mouthfeel. Aprikoser. Lite torkad ananas, torkad persika. Oljigt, bra mouthfeel som jag sa. Fylligt. Kryddigt. Kryddigt på något sätt. Örtigt också. Den kunde ha varit grym. Den har medel till hög i bäskan. Den kunde alltså varit grym. Sötman är... Det finns en del sötma, låg till medel i sötma faktiskt. Det här är en riktigt kraftig West Coast-paket. En riktigt kraftig amerikansk IPA. Den här kunde ha varit en 4,25 i betyg om den här hade varit färsk. Lätt alltså, 4,25. Om den hade kommit direkt ur, om jag hade varit i USA. De bara, här, take a, ta den här, Dale's Double. Nyligen hämtat från bryggeri. Jag vet inte, det här hade säkert fått ett 4,5, jag vet inte. Men just nu är den typ godkänd. Bara godkänd för mig, bara godkänd. Den är god och så blir den spritig. Och jag hatar spritsmak i ölen. Mm. Det är så man ska göra. Du ska ha en stor klunk i munnen och så smuttar du från den så här. Mm. Du bara fortsätter ta små klunkar av den. Då smaken är bra så länge som möjligt tills sista klunken är borta, sen kommer spritsmaken. Så vad kommer jag ge den här betyg? Jag kan inte annat än att ge den bara få godkänt. Är jag så taskig? Ja, jag är nog så taskig. Det här är ändå på deepa Imperial IPA-nivån. Och det finns så grymma Imperial-dipor där ute som gör så att den här verkligen landar på botten. Hade de inte funnits där så hade inte den här hamnat på botten. Vi kan säga bara Omnipollo, Fata Morgana, en dunder-dipa. Vi har Fermenterarnas dipor, de är dunder. Vi har Dugges-dipor, de är helt okej. Men så ska vi inte glömma Stigbergets och Brewings Depot, de är alltså magiska. Vilka mer finns där uppe? Herregud, vi har ju en Apex också. Ja, men ni ser, det finns ju sjukt bra Depot där ute. Alla ligger på 4,50, 4 uppåt. Så att ens ge den här någonstans på 3 skulle vara, det skulle vara liksom kränkande nästan mot de andra ölen faktiskt. Alltså förolämpande att den ens får vara bland treorna. Så därför, för att det finns så grymma öl där ute från dessa grymma bryggerier. Även Brewski gör grymma öl. Det finns en hel del som inte ens jag har nämnt. Alltså Svartberget gör till och med bra öl. Uppsala brygghus, nja, de gör väl sådär. Men ni fattar, det finns grymma bryggerier i Sverige. Och så har vi den här. Så jag kan ge den här 2,5. Det är alltså godkänt. Alltså jag ger den godkänt. Det är en godkänd öl. 32,90, jättebra pris dock. Smakar den sprit så smakar den sprit. Och det tycker jag inte är så jätteroligt. Men den har bra karaktär. Den är liksom skön bäska och bra med skal och liksom bra mouthfeel och oljig. Och så bara kommer den sprit efter. Kanske om jag har druckit 3-4 starka öl innan. Jag har druckit 2 eller 3 lager idag. 2 kanske. Så den här, den blir för stark för mig. Hade jag druckit starka grejer och sen den här varit dunder. Men nu, den är bara boozy. Så 2,5, Cooler Bear. Nej tack, jag vill inte dricka den igen. Jag vill inte dricka den igen. Det är första och sista gången jag dricker en Oskar Blues Dales. Oskar Blues, ni var grymma förr i tiden kanske. Men i Sverige är ni inte bra. I Sverige är de inte bra för att det är för långt
med båten helt enkelt. Kanske era stouts, typ 10-fid är bättre. För att stouts klarar sig bättre än en sån här välhumlad sak. Men det var allt för mig, tack för att ni tittade. 2,5, godkänt får den. Vi ses, skål.